Hej, Anders från Bike i Trollhättan. Jag tänkte prata lite om CTX laddare. CTX 5.0, speciellt framtagen för Powersport. Som är de fordon vi säljer här. Och även andra, till exempel ATV, snöskotrar, vattenskotrar, motorcyklar och mopeder. Den är väldigt enkel att koppla in. Den levereras med stickkontakt för vägen, 220. Och en fin adapter som man sätter på batteri på fordonet. Ansluter sig. Så, och sen är det klart. Och det fina med den här är att den är väldigt enkel. Du har smidiga lägen. Check, det innebär att den checkar av batteriet. Tar bort lite sulfater som blir, som gör att strömmen går ner. Sen går den in i laddläge. Där sköter den sig själv och när den känner att det är klart. Då hoppar den över i läget som kallas underhållning och där håller den hela vintern om det skulle vara så. Det är bara underhållsladda och sen när säsongen kommer så är det klart. Och den är även då uppdaterad så man kan ladda litiumbatteri med den. Och då stegar man fram genom mode-knappen tills litiumlampan lyser. Och så är det klart det med. Tack för att ni tog er tid och lyssnade. Och välkomna åter så kommer det nog mer presentationer. Hej hej!